Du måste ju charma röven av vem. Ja, men jag får ju aldrig chansen. Jo, men ta hem hantverkare. Du får väl börja renovera. Jag har inte alls kul för jag fyller 40, tror jag. Nej, men... Hade du aldrig sett en kvinna förut naken? Jo, det är klart jag hade gjort. Alltså, jag åker det småka berg- och dalbana och pratar med dig. Här kommer ett av dem som jag hatar. Jag befinner mig på en väldigt bra plats i livet just nu. Nej, men ja, gud, det här blir verkligen utlämnande på något sätt. Det är svårt, men... Men det är inte det som är podden. Det är så är det ju, podden. Podd, det är podd. Det är podd, för fan. Mina roliga kompisar med mig, Katrin Sundberg.